Eller ja. Jag byggde ett tak här, typ ett Kina-tak eller något, en liten hatt till mitt hus. Så i denna videon hade jag typ tänkt att typ göra en källare, fast jag har börjat lite, men jag ska typ fortsätta göra den lite större. Alltså jag ska typ chestrum där eller något. Så att vi har faktiskt dödat Ender Dragon, som är faktiskt väldigt tråkigt att jag inte spelar in, för att ja, men vi tänkte inte på det så mycket och lite sånt saker. Så jag ska typ börja med källaren, och så har jag fått lite så här tools och sånt. Så ja, jag hade tänkt att visa mina tools lite. Jag har bara uppgraderat ett svärd i skärpa 1 när vi skulle döda Ender Dragon ändå. Bara för att lite snabbt, för jag var i level 1 just då. Så fick jag skärpa 1 och jag fick plundring 2 på ett svärd i level 30. Och det var väldigt dålig enchant, men sak sägs mojs. Och här uppgraderar jag en sak i level 30 och den är väldigt bra. För Rikon 3 4 är väldigt bra. Men jag har oförståbar. Men det var nice att jag kunde sätta ihop dem. Men som ni ser oj, sorry för att jag postar lite. Men som ni ser här, oj. Som ni ser där så går det inte. Och om man byter plats på dem så går det heller inte. Det är för dit som du ser där. Så det är väldigt synd, för annars skulle det varit en OP-pickaxe typ. Och ja då. Sånt. Och jag har inte mycket mat kvar. Så att, men i alla fall, så att vi ska bara chilla lite med källaren. Och sen ska vi bygga en liten XP-farm i The End, som det kommer jag spela in. Och vi har typ fixat lite material här. Men ja, nu ska vi börja med källaren här. Eller inte börja, men fortsätta typ. Så att jag hade ja, det ska vara ett chestrum typ. Och ja, så jag hittade lite diamanter faktiskt. Och jag måste bara hitta iron. Just det, jag slåss med iron på såna där saker. Och alla ben hjälpte till då. Var är mitt? Där. Så jag har väldigt lite iron. Och så ni kanske inte vet det eller någonting, men eller ja, det borde ni inte veta, men jag har nytt tangentbord för att mitt gamla gick sönder, och det var därför jag faktiskt var inaktiv innan, men jag glömde säga det i min förra Rin-video då. Jag var inaktiv bara från mitt tangentbord. Alltså detta är tangentbordet. Det låter väldigt mycket. Så att det var man ska skriva så här: hej alla, jag heter Nikolaj. Det heter kul att spela Minecraft. Ja, nu står ja. Ja, men nu ska jag fel där. Men ändå. Så att det kanske hörde att det lät mycket. Så att det var ganska billigt. Det kostade bara typ 250. Men ja, vi ska faktiskt gå och hugga lite trä. Eller göra en yxa och sen hugga trä till källaren. Det är en sak. Jag måste bara se om jag har någon block till det. Där. Och där har vi sådana, det är bra. Det kan använda till någonting. Jo, jag vet vad vi kan göra. Det kanske inte blir snyggt, men vi kan kolla. Ja, det blir snart natt här. Men i alla fall. Så annars kan vi göra typ en... Det kanske blir väldigt fult, men... En typ... Jag vet inte, jag bara typ bygger någonting. Skit i det. Så... Nej, jag vet. Det blir lite här. Kan vara typ... sten. Men det får ändå bli väldigt snyggt då. För att jag kom på en sak nu. Nu när jag ändå har så jättemycket slabs, så kan vi ju ändå... Då kan vi... Oj, herregud. Typ sätta... Så här. Vänta lite. Så. Kan sätta så där. Okej, nu är det lite mörkt här. Så att typ sätta någon fackla här. Någonstans. Det här tycker jag blir väldigt snyggt. Att det är typ så här kistor där. Och ska det vara typ någon kista där. Och sitta där eller någonting. Alltså det ska vara ett chestrum då. Och kanske något litet mysställe eller någonting. Men vi får se. Ja. Så nu tar vi den här. Jag borde typ dumpa lite saker som jag har i inventoriet nu. Men det kan vi, orkar inte jag göra just nu. Oh my god. Jag bygger så fel hela tiden. Okej, vi ska använda den här. Så.
Upp. Hur gör vi här nu? Ja, det får nog bli så där. Kanske att vi gör... Det här blir lite fail. Ja, nu går vi och lägger oss. Så brukar man göra när vi sover här på den. Men alltså om ni kan typ, om ni vill gärna joina den här readman så kan ni ändå skaffa mig, då kan ni typ skaffa mig på Skype. Och den tror jag finns i beskrivningen. Annars ska jag ändra det. Och ja, men om jag typ, ja, då får ni typ kolla i min Skype. Och där står typ, ja, vänta lite, nu måste jag tänka här lite. Det blir, ja, man kan inte komma upp här om den är där. Så, oj. Så typ, ha typ stopp här eller någonting. Det där blev ganska snyggt, tycker jag, tror jag. Det måste bli väldigt jämnt. Okej, här. Oj. Herregud. Så där. Det är väl ändå lite snyggt. Ja. Sen ska jag dumpa lite saker här nu. Men jag har en läder här någonstans för att det ska ha varit väldigt nice. För att då skulle jag kunna... Ja, där, perfekt då. Ja, mycket pinnar vi hade då. Så, nu gör vi lite pinnar. Och det kanske var lite överdrivet mycket. Men vem bryr sig? Så där. Okej, nu ska jag lägga i. Men vänta lite. Här nu ska vi fixa en liten träkista. Den ska vara träkista. Perfekt att vi hade en kvar också. Där ska trän vara. Så lägger vi allt träd där typ. Sådana saker typ. I alla fall. Här ska det vara sten, säger vi. Alltså jag ska ha typ de små, alltså de typ sakerna man har mest här i typ. Alltså de här tre. Alltså här ska det typ vara typ jord och någonting. Ja, så måste vi lägga i en sten där också. Ja, där får bli jord och sand då. Men vi kan ju inte, ja. Lägg in jord där då. Jord och sand då. Nej, den här tar vi fan bort alltså. Nu är jag trött. Så. Jag vet fortfarande inte om jag verkligen ska ha den här typ ramen runt. För att det ser fortfarande ganska snyggt ut, men det tar typ, ja, jag vet faktiskt inte. Men nu ska vi faktiskt ta i träkistan här. Det var inte smart om jag att lägga... vi har inget trä. Jag får gå och hugga trä. Så att jag ska hugga typ asmycket trä nu, typ flera stackar. Oj, ja. Sen så får vi väl se hur vi gör. Jag får nog pausa nu. Eller ta en liten paus. Eller sen så kommer vi tillbaka när vi har huggit lite trä. Så att BB. Hej, nu är vi tillbaka och ja, vi har huggit lite trä. Vi har 2 stackar plus 2. Det är, oj, den vill jag ju ha satt ut där. Nej, där, så. Så att det är nice att vi har huggit lite trä. Sen borde vi så bara göra en liten sak här. Så. Här kommer jag ha typ skitkistor, tror jag. Eller just nu är det där tillfälliga kistor, tror jag. Så att här ska det vara crafting tables. Här ska inte alls. Jag bryr mig inte. Nej, det ska det absolut inte vara. Okej. Här fel. Oj. Ja, så där ska det vara. Okej. Här är 3. Ja. Den tycker jag ska ligga på 3:an. För att oj, det börjar bli natt igen. I alla fall, så att jag brukar typ göra så här. Så om jag typ ska göra för berg någon gång, som kan säkert aldrig kommer hända, men då kan jag bara, eller bara. Så nu ska jag gissa vad jag ska göra nu.
Det kanske är kraft 1, men jag ska faktiskt dun, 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 dun. Det där är asonödigt, men ja, just det, jag måste göra så här. Oj, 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 var är min... Ja, där. Åh nej, ja, där är den. Perfekt då, en till kraft och ett då. Ja, men det är alltid bra, 2 stycken, exakt samma pilbågar. Och om ni undrar varför jag gör så här FM hela tiden, det är varför jag är van vid att spela typ... Var är mitt vatten? Ja. Jag är väldigt van vid att spela SG. Så att ja, sånt är livet. Så vi borde gå och lägga oss innan massa monster kommer. Och ni kanske... en sak jag borde faktiskt säga, det är att vi har faktiskt en kofarm. Nej, vi har stängt av så att creeper typ sprängs. Eller det är typ grief. Ja, monster. Mobs grief eller något, jag vet inte. Hej, jag heter Nikolaj. Det är kul. Okej, fan. Så att ja, vi hade tänkt att fortsätta. Hade vi det? Och nu undrar varför jag typ så lite knappar lite överallt. Det är bara varje gång jag craftar någonting, typ något trite. Men nej. Varje gång jag craftar någonting så brukar jag alltid crafta en knapp över. Där var samma. Det var bra för att jag ska fixa golvet här igen. Hej. Jag vet inte hur lång videon är typ nu. För jag glömmer alltid komma ihåg det på något sätt. Men jag tror att vi kommer typ fixa väggarna här nu bara till typ trä. För att vi har mycket trä. Och sen ska vi typ göra någonting. Så jag tror vi ska typ göra så här. Vänta. Jag ska försöka fixa en liten design. Jag tror det blir fin design om vi typ gör så här. Vänta. Oj, fel. Okej, orka. Sen sätter vi bam. Så där. Det blir väldigt snyggt. Då har vi det typ. Ja, inte typ, utan vi har det nu, okej. Så, bam. Jag tror det var... Vänta, det är en... Okej, 3. Hur gör vi här nu då? Ja, vi gör så här då. Oj, där blev det lite mörkt. Sen gör vi så. Oj, sen sätter vi så. En till rad med sådana. Okej. Där ska vara sånt. Oj. Där ska det vara. Det blir väldigt perfekt här nu. Eller vänta lite. Det ska vara 3 emellan. Ja, dammit. Så när väggarna är klara så får vi faktiskt tyvärr stänga av videon. Gör det. Vad smart jag är. Vänta lite. Så. Där. Det var väldigt... Vart det mörkt. Och jag ska fixa så att det är typ glowstone eller något. För att det är väldigt fult typ med facklor överallt. Okej, vi kollar om det här blir snyggt. Okej, det blir väldigt snyggt, kan vi säga. Och som ni säkert ser så är jag inte bra på att bygga. Typ, sånt. Men livet. Vissa är bra, vissa är dåliga. Men oh my god, vad trångt det var här nu då. Jag vill fortfarande att det ska typ fortsätta här inne.
Och sen... Och just det, taket sen också. Jaha, det är fel. Hade vi typ redan. Det blir ganska perfekt det här. Sen borde vi typ ha... trä här bara. Oj, det hade jag redan. Så där. Åh nej. Så det är det sista blocket. Kom igen nu. Yay. Okej, alltså typ källar, typ väggar och sånt, det är typ klart nu. Men det här blev ändå väldigt snyggt. Jag trodde det skulle bli fulare, men det blev ganska snyggt. Men ja. Så där ja. Jo du. Så borde man inte typ sett. Okej, nu ska jag typ kolla om det är någonting som jag borde fixa på huset. För huset utanför är typ klart. Det enda jag borde typ fixa nu med huset, det är där inne typ. Hur ser ut inne. Det är typ det enda jag behöver fixa. Källaren och... ja. Jag kanske ska ha en till källare som typ ännu djupare eller någonting. Nej, det ska jag absolut inte ha. Det får vi se hur vi gör. Med... gör du. Men i alla fall. Så att videon måste jag tyvärr stänga av nu. Så att vi syns i... Så jävla... Nu ja. Trädet växte upp. Nice. Okej. Så att vi syns i nästa... Jag tror det kan bli en sån här real video. Men någon video i alla fall. Så att vi syns i nästa någon video.